Okej. Idag är det en rolig dag. Eller en rolig dag, en rolig video. Idag ska jag börja med en ny grej på kanalen. Och det är att jag tänkte börja liksom ha... Va? Vad säger jag? Idag tänkte jag börja med en ny video här på kanalen. Eller en ny serie. Jag ska ha olika gäster i det här sätet. Alltså inte i den där barnstolen då kanske. Men jag ska ha olika gäster. Och så ska vi bara åka runt och köta. Käka donken kanske. Dricka nocco. Vad vet jag. Vi ska bara snacka skit. Och ha det jävligt gött, okej? Min första gäst är... vad fan ska jag säga nu då? Och min första gäst är en väldigt pratglad liten filur som heter Elias. Elias, ska du åka med eller? Nej! Vadå nej? Fuck! Tjena, kungen! Vänta, jag kan hjälpa dig. Chilla, sätt dig här som du ska. Jag kan det här barn. Jag ska sitta fram. Hur är du, Elias? Hur gör man det här då? Har du gjort det här innan? Ja. Med bälten och grejer? Ja. Kan du ta den? Eller, vänta, jag kanske kan hjälpa dig. Eller, alltså, hur gör man? Så eller? Man drar så här. Okej, så eller? Så här. Det är viktigt då, bälte. Ja, där nere. Jag ser hålet. Är det? Ja, och det är hålet. Ska vi börja med en skål, eller? Ja, skål. Skål då? Först är så jävla god. Eller, ja. Ska jag hjälpa dig? Eller du kan det där, eller? Man ska sitta här. Ja, i hålet, eller? Mm. Så ja, nu kör vi. Håll i dig, nu åker vi. Ja, inte snabbt. Nej, inte snabbt. Hur är läget då? Hur mår du? Det är bra. Är det bra? Ja, gött. En fråga så här. Hur skulle du beskriva dig själv? Vem är du? Du heter Elias, eller hur? Ja. Hur många år är du? 4. Är du 4 år? Mm. Nej, är du det? Du var ju 3 precis. Igår har jag fått. Ja, fyllde du år igår? Vad fick du i födelsedagspresent då? Pistol och en sån där kul som man kan sova med. En pistol som man kan sova med? Nej, en sån kudde. Jaha, en kudde man kan sova med. Ja, men det är ju bra. Har du åkt en sån här snygg bil någon gång innan då? Mm. Har du det? Tyckte du min bil var snygg? Mm. Tack. Men du, Elias. Ja. När man är 4 år, har man tjej eller? Har du brud? Nej, man har bara... Jag har en syster som heter... Som är en tjej. Jaha, du har en syrra som är tjej? Mm. Jaha, okej. Okay. Vad heter hon då? Milan. Mm, ja. Gott med nocco. Ja, det var jättegott med nocco. Var det gott på festis eller? Har du det? Vi kör en till skål på den då. Skål för fredag. Nej, lördag. Eller vad är det för dag, vet du det? Fredag. Det är fredag idag. Ja, okej. Okay. Men du Elias, vad tycker du om de här tiderna som är nu med det här corona och det här? Är det jobbigt eller? Man får blod i näsan. Man får blod i näsan av corona? Det är blod. Är det så? Det är samma som min mamma. Har hon corona? Ja. Nej, då får du inte åka med mig, hörru. Ja. Ja, okej då. Undantag idag då. Vad händer om man får corona då, tror du? Hur blir man av med det? Kan man inte läka corona, tror du? Man måste på en tjej. Kan tjej inte. Är det så? Det lät inte så bra alls. Skåkar om det finns kvar. Det finns kvar. Nej, vilken tur. Vad är din favoritfestis då? Har du corona eller? Nej! Har du corona eller? Nej! Vad tycker du om poliser då? Snygga. Snygga? De poliserna med glasögon. De är coola de. Vad vill du bli när du blir stor förresten? En polis med glasögon. Ja, du vill vara snygg så du får mycket tjejer. Ja. Ja, jag fattar. Gymmar du något eller? Mm. Gör du? Bara det här. Päron. Vad är päron för något? Vad är det för fråga? Hur ser en vanlig dag i Elias liv ut? Som en stubbe. Mm. Som en stubbe? Som en stolpe. Som en stolpe? Ja. Är du en stolpe? Nej. Du, jag har en idé, Elias. Ja. Ska vi åka och träffa Måns, eller? Ja. Ska vi det? Ja. Ska vi säga tja till Måns? Ja. Gillar du Måns, eller? Mm. Vem är bäst då? Grannen Måns eller Sebastian Tadros? Båda. Tackar. Sugrör, va? Nu tappar du ditt sugrör. Det gör ingenting. Nej, skit i det. Jag kan dyka under det där. Är det så? Du är helt sjuk. Det här är päronsmak. Reklam? Nej, ej reklam. Nej, inget samarbete. Ja, det är Måns. Måns, nej!
Jag kallar dig mobb. Nej. Varför hänger jag bara med barn på min kanal? Jag har inga kompisar, jag har bara barnpooler. Elias, jag gillar en liten pool. Liten pung? En liten pool. En liten pool, va? Går du en liten pool, vad menar du? Jag vill ha en pool som är liten med vatten i. Jaha, så man kan bada. Har du sett att det är vatten här eller? Ja. Ska jag putta i dig i vattnet? Nej! Jo! Nej! Nu åker vi så puttar jag i dig i vattnet. Nej! Nu ska Elias i vattnet. Nej! Nej, jag skojar. Jag ljög. Då kommer min pappa putta ner dig. Är det så? Vad snabbt du dröker upp fästelsen. Du kan du öppna rutan? Självklart. Vad ska jag göra nu då? Nej! Elias! Vad gör du? Elias, är du galen? Är du galen? Har du kollat på YouTube något då? Kollar du mycket på YouTube? Ja. Gör du det? Med bilar på. Med bilar på? Kollar du bara på bilar på YouTube? Ja. Är det så? Ingen Tadros? Nej. Nej. Du gillar inte att kolla på andra? Nej. Nej. Titta! Traktorn! Ja, det är en kyrka. Kan du säga så? Kyrka. Vad är det första du tänker på om 3, 2, 1? 5 000. 5 000? Ja. Vad är det första du tänkte på? Jag tänker på 5 000 likes på den här videon. Vad sa du? Vill du ha 5 000 likes på den här videon? Ja. Ja, det är ju perfekt. Ska vi inte dubbla det då? Vi kan putta ner min pappa i vattnet. Ska vi putta i din pappa i vattnet? Ja. Om vi får 5000 likes. Mm. Okej. Hur gammal tror du jag är? 5000. 5000 år? Mm. Nej. Jag har ju inte ens fått skägg. Känn mitt skägg. Känn här. Baj! Känn igen då. Baj! Okej, det här då. Känner du mycket? Ja. Eller hur? Ja. Känn en gång till. Aj! Har Elias någon skägg, eller förtjänar han? Ja. Åh, oh, jävlar! Du är som en tomte. Eller hur? Ja. Tomten finns, eller hur? Ja. Ja. Vad gör du? Bajsar på dig. Bajsar på? Va? Nej. Lägg av. Gjorde du det? Ja. Nej. Bajsar du på dig? Ja. Nej. Nej, gör du? Kommer du ta bajs om vi vill? Ja. Vad är det då? Jag kommer bajsa på dig. Nej. Nej! Glassbilen! Va? Glass! Vill du ha glass? Ja! Ska vi gå och köpa glass? Ja! Kom då! Och efter den! Spring, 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 spring! Nu jävlar, det är glass time! Vilken vill du ha, Elias? Jag har tänkt att ta en sån där! Ja, då har du 45 glassar då! Färdiga på olika färger! Vi tar en med låda! Ja, en hel låda. De är sådär små, man kan äta många då. Ja, men det är bra. Det är taggat. Så man hoppar. Är det så man gör när man är barn? Har du pengar med dig nu då? Har du pengar med dig nu då? Ja. Har du det? Ja, men du betalar då. Jag har en rejäl låda. Så, betalar då? 388, har du så mycket nu då? Jag tar bort pengarna! Men jag kollar på de glassarna på bilden. Okej, vilken vill du ha? Den röda. Får jag också ta en? Vad är det? Du får ta den gröna. Okej. Okay. Ja, det är en sån här. Det var coolt. Det var många. Ja, vi kan äta glass hela dagen. Ja. Här får Elias en. Varsågod. Och här får Sebastian en. Skål. Det var också coolt. Det var bra. Ska vi leta efter granne Måns? Mm. Och bjuda på glass? Ja. Det blir skitbra. Hur många glass har du ätit i ditt liv, tror du? Går så åt jag melonglass. Nähä. Man kan faktiskt äta grön också. Ja, där har vi ju Måns. Bröd! Måns, vi har köpt glass. Måns, vi har många glassar så vi kan äta en glass hela dagen. Tjena. Det här är Elias. Mina brudar. Ja, det här är Elias. Det här är Måns. Måns, Elias, Elias, Måns. Hej Elias. Jävlar. Vi håller på att spela in i bilen, Måns. Jag ser det. Ja, jag ser det. Har ni två gjort det? Jag sprang efter glassbilen.
Det var helt sjukt vad snabb du var. Är du snabbast på dagis eller? Ja. Hur känns det att vara snabbast på dagis då? Ja, det kan Måns. På YouTube ska jag stjäla pengar. Va? Ska du ta mina pengar på YouTube? Jag ska ta dina pengar. Ja. Elias, jag hjälper dig. Ja. Hej! Tjena! Han hörde inte. Har du någon brud? Men du sa ju nej förut. Har du tjej? Mm. Vem då? Jag gillar tjejer. Gillar du tjejer? Mm. Jag med. Det där är en tjej. Gillar du henne eller? Gillar du henne? Hon som går där? Mm. Men hon har ju kille, tror du så? Mm. Ja. Ja. Jag gillar henne då. Vet du? Va? Jag kan dra av min tand. Kan du dra av din tand? Nej. Nej, gör inte det. Då sprutar du blod och du får corona i hela fejset. Vart finns corona? I skogen. Finns i skogen? Ja. Ja, under alla stubbar och svampar. Jag har ätit svamp. Jag bajsar på mig i skogen. Åh, jävlar, vilken dag du har. Nej, där har vi barn. Eller, gud, vilken... Det är min klasskamrat. Men så fort du åker förbi några i din ålder så är det alltid folk i din klass. Alltså, ni är världens största klass, Måns. Vad tänker du på, Elias? Inget. Ingenting? Vad skönt. Är det skönt att... Har corona den där tomten? Har du det? Ja. Nej, det var exakt här vi åkte förut när du nös också. Så det är någonting med den här vägen. Jag bajsar på mig. Nej, lägg av! Gjorde du det? Ja. Igen? Vad är det som luktar? Åh, det luktar Elias bajs. Nej, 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 vänta. Det luktar Måns bajs. Måns! Måns har bajs. Gillar du hundmat? Nej. Gillar du grannen Måns? Ja. Gillar du grannen Måns mer än Sebastian Tallås? Ja. Men hallå, så sa du inte förut, så sa du ju båda. Är Måns bättre? Ja. Ska jag släppa av dig här eller? Nej! Ska jag släppa av dig här? Nej. Nej, okej då. Vem är bättre? Vem är bäst? Är jag bäst? Måns! Okej. Okay. Ja. Då släpper vi av Elias här då. Nej. Vem är bäst? Tack. Jag gillar båda. Åh, vad du är gullig. Hallå, hit med då. Hit med då. Okej, hörni. Kan du engelska? Konnichiwa. Gillar du Fanta eller Cola? Fanta. Cola. Aha, jag gillar båda. Gillar Cola Zero. Jag med. Jag gillar vin. Gillar du vin? Ja, vi åker till dig eller? Så åker jag till dig eller? Okej, okay, jag har en lek hörni. Mm. Vi kör tysta leken då. Okay. Är du med på det Elias? Mm. Tysta leken börjar nu. Vi kör den som skrattar åker ut från och med nu. Oj. Förlåt. Du skrattar. Du med. Nej, okej då. Den som andas åker ut från och med nu.
Nej, jag ska göra. Den kan vi inte göra, då kommer vi dö. Andas. Andas du. Ja. Ja, bra. Okej, men hörni, men det var kul att ha med er på YouTube. Mm. Var det roligt, Elias, eller? Ja. Det var roligt. Ja. Kul att du kunde vara med lite, Måns, också. Ja. Måns, vart ska du? Ja. Han sprang iväg. På riktigt? Ja, kolla. Ska vi slå honom? Ja. Ja. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Kommentera vilka gäster ni vill ha här nere. Och så lämnar vi 10 000 likes på den här videon. Nu kom! Åh, jävlar vad rätt jag blev. Tack så jättemycket för att du var med. Var det roligt? Nej. Men lämna en like för Elias. Kommentera vem ni vill ha som gäst i nästa avsnitt. Så hörs vi. Nu lämnar jag dig. Hej då.